Låt oss börja långt tillbaka i tiden. Socknen som är uppkallad efter den gamla kyrkbyn Barkagre har en historia som är åtskilligt äldre än både kyrka och namn. Fynd från stenåldern låter oss ana en tidig bebyggelse och uppodling av jorden. Denna lilla hällkista, nu uppställd i Ängelholms hembygdspark, uppfördes på höjden ovanför Skepparkroken som ett sista vilorum för en person som levat och verkat där under stenålderns slutskede. Att hällkistan sedermera blev använd även under bronsåldern ger den ett speciellt intresse, vittnar om kontinuitet. Bronsålderns människor har efterlämnat sina typiska gravar i Barkåkra. Där landskapet ännu hålls öppet syns de bra och deras storlek framhävs. De ligger ibland i grupper som pärlband på den höga strandvallens krön. Bronsåldershögarna byggdes i ett redan uppodlat landskap och placerades kanske längs dåtida vägar. I Ärarp finns en fornlämning som kallas Domarringen, även om den egentligen inte motsvarar vår föreställning om en sådan. Lite bättre tog den sig ut i början av vårt sekel. Vid den tiden upptecknades en tradition som gjorde gällande att man här under järnåldern årligen offrade 12 vita hästar åt Asator.